3 största blytackorna vi har i båten. Och jag står här att den väger 57 kilo. Och är det så där att man gör lite överslagsräkning i förhållande till hur stor den är, så kan det nog mycket väl stämma. Jag hade tänkt att jag skulle såga av den på mitten, eller försöka såga av den i 3 bitar. För att det är nästan som att man behöver en kran för att få ner den. Men jag tänkte att jag skulle se om jag kan såga sönder med en tigersåg. Det sägs att det var bra med vanlig motorsåg. Jag vet att jag har sett någon på YouTube som gör det. Men jag ska se om jag kan såga av den med den här. Jag klippte av den med tackan. Det närmar sig. Fasen, det lyckades. Vad ska vi köra en gång till? Den är ju hanterbar. Och den går in i smältverket också. Ska vi se. Den går till långa redan också. Jag lägger den slipsågsbåden och ramlar ner i. Så där var vi igenom. Det var the final cut. Och så har vi sågat 1, 2, 3, 4 sådana snitt för att komma ner i de här bitarna så att de är hanterbara och även kommer in i den här vad heter det, smältdegen eller vad det nu heter. Så nu kommer det ner dit, de här stora klumparna det har jag fått in där. Men nu när de har den här storleken så ska det nog gå bra. Och den här klingan som jag använt för att såga det här blyt. Det var en sån här. Ska se vad det står. Wood metall. Och den är ju ganska grovtandat. Den tog ganska mycket stryk under det där så jag fick faktiskt gå in och slipa den några gånger. Så jag körde lite med
med vinkelslipen. Den ena gången så bröt jag den på de här spetsarna. Och sen så kom jag på att klingan den liksom bara, den kratsar ju bara ut där på något sätt. Om man säger, den sågar ju inte riktigt om man säger som den gör när man sågar trä eller så här, utan det är liksom bara kratsar ju i blyt. Så det räckte liksom att man säger att man bara fasade till spetsarna här eller slipade till dem sådär. Så då funkade det ganska bra. Men man märkte att den blev slö efter ett tag. Det gjorde man, och det var inte det här att den liksom skär precis som en. Och sen märkte jag också att om man höll sågen still så här mot, så funkade det inte alls, utan man var liksom tvungen till att arbeta så här med sågen fram och tillbaka i de här blyklumparna när man sågade dem. För att liksom, jag vet inte, hjälpa ut spånen eller något sånt här. Det kändes också lite som, jag vet inte om det blev så varmt så att det liksom kladdade ihop där inne. Men man fick liksom hålla på så här och köra lite fram och tillbaka. Men annars så gick det ganska lätt. Eller lätt. Det funkade, det var inte lätt. Jag vet inte, hade det varit så där så att man skulle såga mer eller större mängder, större snitt och så här, så kanske det hade varit lönt att testa det här med att köra vanlig motorsåg för det verkar som om att det funkar ganska bra. Men det funkade bra med en typ grensåg. Så har vi, då har vi hanterat all bly från det här facket som är precis framför motorn. Och det är där vi ska ha ner som mest. För att kompensera det här med att vi har en lättare motor och att vi lutar lite grann eller att vi står på näsan. Så här ska vi ha ner mest. Så vi flyttar lite därifrån och hit. Men jag gör det också, eftersom jag gör det på det här sättet, så gör jag faktiskt så där så att jag kan flytta på det. Om det skulle vara så där så att det ligger helt jäkla fel när vi väl kommer i sjön. Så då kan vi flytta på det. För som det var innan, om man säger, där låg det i sådana här kolossalt stora blytacker och i sådana ohanterbara tacker som låg här nere tillsammans med en sån här massa blyvikter från bilar eller balansvikter från bilhjul. Och det låg då inpackat i sand eller fixerad i lös sand. I och för sig så var det ju jäkligt skönt att det var löst. Men det här sanden, den hade liksom absorberat all olja, all diesel, all vatten och allting annat om man säger som hade kommit i kontakt med det där. Så det var ett helsike. Man kan se på ett tidigare avsnitt som vi har lagt ut där, jag tror det ligger 3 stycken som heter utgrävningar i kölsvinet eller något sånt här. Där vi håller på. Och det är ganska exakt ett år sedan som vi höll på med det. Det var förra vintern när vi höll på att plocka upp all bly och all skrot här ifrån kölsvinet eller de här kölfickorna. Det var ju också då som vi plockade ur det här som masten stod på. Och där vi fick lite skrämselhicka när man plockade ur det. Jag har också en idé om hur jag ska fixa det nu. Så det är som om att vi är på spåret igen efter allt det här. Det har varit lite av ett... man vet inte riktigt hur man ska göra, så man får fundera mycket och vända in och ut på olika idéer och så här, hur man ska göra för att få ner dem hit, men också huruvida man går tillväga för att smälta blyt och så här och bygga de här formerna och det här. Det här med att göra pluggar och det här och det gick lite lättare än vad jag trodde att dela på dem. Nu ska de bara ner och gjutas om, men det får bli en annan kväll. Nu tror jag att jag ska åka hem. Sen så får jag städa upp allt det här sågspånen. Där är en halv blytacka på i sågspån. Men det får vara en annan dag, imorgon till exempel.